Jag heter Jan-Ove Östbrink, arbetar till vardags på Sveriges kommuner och landsting. Ingår där i en grupp som har att bevaka och arbeta inom det samhällspolitiska fältet, kan vi väl säga, egentligen med samhällsbyggande, bostadsförsörjning, plan- och bygglag, miljölagstiftning, säkerhets- och trygghetsfrågor, ja, lite av varje. Så att vi skär väl igenom ett antal av de kommunala verksamheterna. Malin här är en av dem som på nära håll följer vårt arbete här från det här länets sida i ett av de nätverk som vi har. Jag ska berätta om ett annat nätverk sen, som är en del av vår verksamhet. Det som då är en stadsbyggnadschefsnätverk. Och emellanåt, som sagt, så har vi olika typer av aktiviteter där vi bjuder in alla. Och sen är vi ute på det här sättet. Jag tänkte ta mitt avstamp i det som Alf visade, men lite grann kanske ändå ha ett mer historiskt perspektiv. Ibland skulle man också kunna tycka att det är ganska intressant att faktiskt se sig tillbaka ända till 1900-talets början. För det var väl där som någonstans som den moderna bostadspolitiken ändå tog sitt avstamp. I en ganska besvärlig bostadssituation i början av seklet, och som ni vet sen ändade i ett antal, så att säga, då olika typer av insatser från samhällets sida för att komma till rätta med de problemen. Det första som en del då minns, det är egna hemsrörelsen, som är faktiskt en, kanske i många stycken väldigt spännande, just när man också pratar om bostadsförsörjning ur ett bostadssocialt perspektiv. Den riktade ju in sig just på de grupper som, alltså, hade svårt att ordna sin bostadsförsörjning själv och som inte hade några stora ekonomiska förutsättningar för detta. Och sedermera så kom ju motsvarande, så att säga, insatser efter kriget med uppbyggnaden av allmännyttiga bostadsföretagen och däremellan bostadskooperationen, som i sin tur till viss del var en utlöpare ur såväl både fackföreningsrörelsen som ur hyresgäströrelsen. Sätt att liksom ta tag i saker på egen hand. Jag vill ändå bara säga det, att det kan ju vara på sin plats att även nu när vi tittar på ganska höga nivåer på bostadsbyggande, så är det fortfarande historiskt sett inte något så där väldigt anmärkningsvärt när man pratar om färdigställande. Och jag tycker att det är det man ändå ska hålla sig till. Vad är det faktiskt som blir byggt? Det finns så mycket kring det här med planerat och påbörjat och så. Men det som faktiskt är det som vi ser fysiskt ute i kommunerna, det är ju det som blir byggt. Och där är det fortfarande en hel del att göra. Så att ökat bostadsbyggande är fortfarande ett budskap, åtminstone från Sveriges kommuner och landsting, att det är angeläget. Och inte minst mot bakgrund av att vi vet idag att det är 255 av 290 kommuner som inte anser att de har en balans på bostadsmarknaden, utan anger att de har en bostadsbrist. Till detta kan man ju säga då att rörligheten också har blivit mindre i det befintliga beståndet, det som allt beskriver som är då huvuddelen av alltihopa. Och det är klart att om vi inte under lång tid har byggt tillräckligt och dessutom har en låg rörlighet, så blir det väldigt besvärligt för de grupper som har, så att säga, då svårast. Det säger sig själv. Till detta kan man också lägga, kan ju vara lite intressant, att den så kallade Gini-effekten som beskriver, alltså inkomstskillnaden i Sverige, beskriver också en kurva där vi också får en större, så att säga, ett större gap mellan den delen av befolkningen som tjänar mycket och den delen av befolkningen som tjänar mindre. Och det gör att den här gruppen som faktiskt har svårt att efterfråga, särskilt när situationen är svår, den ökar. Och är en ganska väsentlig andel av det totala, så att säga, antalet hushåll idag. Boverket uppskattar att det rör sig om kanske kring 1 miljon hushåll. Och det är ju en väsentlig andel av, så att säga, då, totala antalet hushåll i Sverige. Så att det är ett budskap från SKLs sida. Vi har som en av våra prioriterade frågor och haft det nu under ett par mandatperioder faktiskt. Bostäder till alla. Och just det mot bakgrund av att vi ser och har varnat för att det här kommer att bli en allt tuffare utmaning för våra medlemmar att hantera den här situationen. Och där vi menar också att staten måste dra sitt strå till stacken. Jag återkommer till det. Så att
Ska man lite grann ändå sammanfatta det som är så att säga vår analys av läget, så är det fortsatt en stor bostadsbrist, det är låg rörlighet, det är ett för lågt byggande även om det har ökat. Det är ungefär dubbelt så stort som det var i snitt under de senaste 10 åren innan 2014. Men ändå så är det på en för låg nivå. Och det är en stor efterfrågan på både små och stora lägenheter i hela landet. Vi kan se det mot bakgrund av den befolkningsutveckling vi har. Och där vi inte alltid har en bostadsstock som är anpassad till det heller. Vi har en stor konkurrens om utbudet, och vilket också ställer till det kommunalpolitiskt en del problem. Där grupper ibland ställs mot varandra väldigt olyckligt. Och vi har den här sista punkten, att hushåll med liten betalningsförmåga eller socialt utsatta hushåll är de som har det allra svårast. Och då vill jag inte bara, behöver jag inte ens räkna upp de som kanske så att säga, av tvång tvingas till att ändra sin bostadssituation. Vi har haft till exempel nu en diskussion inom SKL om kvinnor som är utsatta för våld i nära relation. Och det är en grupp som är väldigt illa ute i den bostadssituation vi har nu runt om i landet. Ska man lite mer också gå in på vad är det för så att säga, problem vi ser inom de här olika segmenten. Om vi börjar med det som handlar om nyproduktion. Då kan vi, och där hade ju Alf en del av så att säga, den här analysen också med sin del. Men det handlar ju om så att säga, kompetensförsörjningen. Den känner vi igen såväl från kommuner och landsting som från den privata branschen. Produktionskostnadsutvecklingen. Det här är ju en bransch som präglas av ganska låg produktivitetsutveckling och liten innovationsförmåga, var också Alf inne på. Det visades bland annat i den senaste konkurrensutredningen, men man kan säga att i stort sett alla byggkonkurrensutredningar som har varit de senaste 20-30 åren har kommit fram till samma sak. Att vi har en ganska så att säga, snäv och liten sektor som inte har präglats av särskilt mycket nytänkande. Vi har en effektivitet i vår process som man också i många stycken har kunnat peka på inte har varit den allra bästa. Det har ju pratats om att andra länder har mycket snabbare processer. Vi håller på att jobba med den frågan, men inte desto mindre så är det fortfarande långa ledtider om man också tar in så att säga, byggledet. Och det är klart att det också påverkar både kostnader och problem för de mindre aktörerna på marknaden som då ska ligga ute med riskkapital. Genomförandeförmågan kommer man då in på. Och där är det ju tillgången till riskvilligt kapital. Det är ju ett jätteproblem på många marknader, särskilt på svaga bostadsmarknader. Tillgång på byggbar mark pekas det på vissa ställen. Vi har ju från vår sida ändå pekat på att planeringsberedskapen idag är betydligt mycket bättre än vad den var kanske för 7-8 år sedan i kommunerna. Det finns många hinder för bostadsbyggande, även om det ur ett riksdagsperspektiv skulle vara så att man bedömer att strandskyddsfrågan eller riksintressen inte är en stor fråga, så är den det för våra medlemmar. Och jag tror att ni väl känner till det i det här länet, att till exempel frågan om strandskydd har faktiskt betydelse. Ganska stor betydelse. Och det har vi från SKLs sida också fört fram i alla sammanhang där vi har kunnat göra oss hörda. Produktionskapaciteten kan man också faktiskt ägna någon sekund åt att bara liksom kommentera. Vi hade en produktionsapparat efter miljonprogramstiden som var ganska avsevärd. Men vi monterade ner ganska mycket av den. När vi väl hade byggt de här småhusen så minns ni att det var en period av där ganska många företag faktiskt gick i konkurs. Inte minst träbyggnadsföretag som var lite grann av ett kännetecken för svensk bostadsbyggande. Att vi var ganska duktiga på det. Så att det vi nu håller på med är att lite grann försöka återupprätta en del av så att säga, den kapaciteten. Vårt grannland Finland till exempel behöll en hel del av den här produktionskapaciteten. Och det har gjort att de har varit mycket bättre rustade när de så att säga, då behövde bygga mera. Den orörliga bostadsmarknaden då, det vill säga det som är då 99% av stocken eller av allt vi har. Det har blivit billigare att bo kvar kan vi konstatera och dyrare att flytta.
Det här ställer till en massa saker och det är ju egentligen ganska många problem. Och där tror jag de allra flesta kommuner egentligen känner igen sig. Det är allt från att det är svårt att locka folk därför att det är svårt att få tag i bostäder på marknaden. Man får gå in och göra blockförhyrningar till och med för företag idag om man nu ska liksom få loss bostäder. Man får fler lokala begränsade flyttkedjor. De ungas rörlighet är ganska intressant. De har minskat betydligt. Och det är ju den del i livet när man flyttar som allra mest. Enpersonshushållen blir färre och äldre. Villaboendet för de som är över 65 bara ökar. Och det är de som på något sätt ska lämna en del av de där bostäderna just till de som sen ska ta vid. Så är det ju tänkt i det svenska systemet. Det vill säga att de stora bostäderna ska lämnas till barnfamiljerna som gärna dessutom vill bo i de bostäderna. Ja. Och som ni vet så är ju en av de stora frågorna då i det här sammanhanget. Det var ju den som Alf också var inne på. Är så svår. En av de här svåra frågorna. Det som nämligen handlar om ekonomi. Flyttskatt. Men det finns en hel del annat också. Hyressättningssystemet är faktiskt också en fråga som har betydelse i det här sammanhanget. Om vi sen tittar på den här sociala utsattheten då för de grupper som är så att säga svaga. Jag sitter själv i den här utredningen nu som har fått tilläggsdirektiv och tittar på vad kommunerna kan göra. Men jag är ganska övertygad när jag har hört både vad mina kollegor i utredningen har sagt så här långt och vad vi själva har gjort för analyser inom SKL. Att vi kommer nog att landa i att det inte bara kommunerna som ska stå där och försöka lösa den här frågan. Utan det måste man göra tillsammans med de andra aktörerna om det ska kunna bli någon förändring. Och där har staten en viktig roll, likväl som att också branschen måste dra sitt strå till stacken. Men att det är en stor grupp vi pratar om. Och ska man dessutom ta med de här som har det riktigt svårt, som har olika typer av bagage i form av hyresskulder eller andra skulder. Det är inte så ovanligt idag. Till exempel den här lilla hyresgarantin som inte används särskilt mycket. Den är ju egentligen allra bäst riktad just mot de grupperna. Som har andra typer av betalningsanmärkningar. Det behöver inte bara innebära att de är fattiga. Men de har till exempel spelskulder, olika typer av kontokortsskulder och så vidare. Som gör att de inte så att säga, då kan få en bostad på marknaden av sig själv. Ja, den här listan kan som sagt bara göras lång och konsekvenserna av det har konstaterats i ett antal utredningar. Den senaste var väl den som Boverket gjorde just om situationen för nyanlända i vissa bostadsområden, utsatta bostadsområden. Utifrån en egen bosättningssituation och där vi nu kan se avsidan av det. Så att vi har en del att jobba med. Alltså vi från SKLs sida har vi försökt att liksom lägga någon sorts grundprincip för hur vi egentligen betraktar hela den här. Alltså då, hur borde en bostadspolitik se ut ur ett nationellt perspektiv? Och egentligen är den väldigt enkel. Den består av två delar. Dels en politik som möjliggör för de många att faktiskt lösa sin bostadssituation själva. Och en politik som också, så här då, som ett komplement, ger stöd till de som verkligen behöver ett stöd. Och där kan man säga att där har staten idag misslyckats. För dels kan man säga att man gör det allt svårare för de som faktiskt skulle kunna lösa sin bostadssituation på egen hand. Ni vet, det kommer ena efter andra nu om amorteringskrav och på olika sätt gör det svårare för vanliga hushåll som tjänar precis hyfsat bra med pengar men som inte kommer in på bostadsmarknaden till följd av olika typer av restriktioner. Och samtidigt så urholkar man stöden för de grupper som har det svårast. Och det har pågått länge, sedan 96 till exempel när det gäller bostadsbidragen. Så den här översynen av bostadsbidragen kan man säga det är väl 5/12 snarare än 5/12 som behövs nu. Regeringen höjer nu också som ett förslag bostadstillägget för äldre med 470 kronor. Den utredning som jag ingick i som gjorde en analys av vad som skulle behövas så handlar det om 2 500 den skulle behöva höjas för att en äldre person enbart med folkpension skulle kunna efterfråga en liten modern bostad. Så att där finns en hel del att göra. Vi har försökt att koncentrera vårt påverkansarbete gentemot statsmakterna på tre saker.
Ökat bostadsbyggande har jag nämnt. Det handlar om att undanröja olika typer av hinder, riksintressen, strandskydd. Skyddsavstånd har blivit en ganska viktig fråga också på många håll. Många kommuner vittnar om att det här blir alltid, det vill säga att mer och mer mark försvinner till följd av olika typer av skyddsavstånd. Effektivisera planprocessen, där finns det fortfarande mer att göra. Även om vi tycker att det görs en del bra saker från statens sida. Och sen är det här med att skapa bättre finansieringsförutsättningar på svaga bostadsmarknader. Ökad rörlighet har jag nämnt, och sen handlar det om att stärka efterfrågan. Och vi är beredda att gå ganska långt. Vi pekar på utöver bostadsbidragen och bostadstilläggen att man behöver också till ett annat tänk kring, så att säga, att bygga upp ett eget kapital i Sverige. Även för människor som inte har så stora inkomster. Själv är uppvuxen i en tid när det fanns faktiskt ett visst mått av sparkultur. Inte minst så att säga, i grupper som inte hade det så fett. Vem minns inte sparbanksbussen som rullade in på skolgården? Och som man stolt gick in, så att säga, och fick sin egen lilla sparbössa. En grön, kommer jag ihåg, genomskinlig sparbössa. Så man skulle kunna se hur många enkronor som låg i den där. Det var i alla fall en början. Man fick öppna sitt eget lilla första konto. Det gör man i vårt grannland Norge. Men varför gör vi inte det i Sverige? I Sverige så tycker man att nej, det här är någonting som bara skulle gynna de rika. Det är inte sant. Det har visat sig att när man så att säga bygger en sparkultur så är den minst lika viktig för de som har lite pengar som för de som har mycket. Om inte ännu mer betydelsefull. Förutsättningar för nybyggnation egentligen kommer aldrig bli bättre än nu. Alltså alla siffror, alla värden går åt rätt håll, pekar åt rätt håll. Och det kan man säga då som ett budskap. Så klarar vi inte att bygga tillräckligt mycket bostäder nu, då kommer vi aldrig att göra det. Vi har till och med minusränta. Och vi har dessutom en ganska positiv hushållsutveckling. Men den här situationen ser inte likadan ut för alla marknader. Det här är en bild som jag tycker är ganska illustrativ. Till höger så ser ni de kommuner som bedömer att de har brist på bostäder idag. De där 255 kommunerna. Det är inte så många kvar. Och det är ju som ni kanske vet, det är bara en enda kommun i Sverige som angett att de har överskott på bostäder. Och det är i lite längre norrut, Övertorneå. Tittar ni på den vänstra bilden. Där ser ni hur så att säga, intensiteten när det gäller bygglov. Och där det mörkare är då att det är, så att säga, där har det varit störst intresse av att bygga bostäder. Och det här är för två år, 2015 och 2016. Så att det är en ganska färsk bild som korresponderar ganska intressant mot den som är på den högra sidan. För den säger någonting om hur det fungerar i Byggsverige. Och var bankerna också lånar ut pengar. Riskvilligt kapital till att bygga. Och det här känner ni ju väl igen från era hemmamiljöer. Ja, den skulle vara med där. Och den här bilden är väl ungefär likadan. Det här är nybyggande 2014 till 2016. Med några få undantag. Ni ser Åre kommun där. Och sen hittar ni några då av kustkommunerna här uppe i norra delen av Sverige. Med lite mörkare färg. Allt berättade ju om alla dessa utredningar då. Och det är ju likadant under varje mandatperiod när det går mot slutet. Då är det ganska mycket igång. Jag vet inte om ni kommer ihåg, under förra mandatperioden så hade ju Attefall igång så där lite drygt 100 utredningar. Det var ganska svettigt att svara på alla de där och se hur de hängde ihop. Men inte desto mindre så är det är en hel del på gång. Även den här regeringen har liksom fått igång en hel del saker. Och några av dem hörde ni ju av det Alf berättade.
Byggrättsutredningen kanske kan nämnas, för den sa han ingenting om. Den är ju relativt ny. Den ska då försöka nu ta reda på varför det inte byggs på de byggrätter som en del kommuner har. Det ska bli en ganska intressant analys, ska vara klar här i vår. Kommittén för modernare byggregler har vi hört om. Utredningen kommunal planering för bostäder, det är den som jag då sitter i och som nu har till de här tilläggsdirektiven om att också fundera över på hur kommunerna arbetar med så att säga då, sina verktyg för bostäder för grupper med svagare villkor. Översiktsplanutredningen kommer att höra senare. Bostadsbyggande på statens fastigheter är nämnd. Utredningen om förbättrad bostadsfinansiering kommer redan här nu före jul och har en del av de här nötterna på sitt bord som gäller just hur man ska skapa bättre finansiella förutsättningar på svaga bostadsmarknader. Det ska bli jätteintressant att se vad den utredningen nu kommer fram till. De har haft väldigt kort tid för ganska svåra frågor. Men i alla fall, de har kämpat på och har jag förstått varit väldigt mycket ute och lyssnat runt om i landet. Hoppas att de har varit här runt också. Är det några av kommunerna som har haft besök av den utredningen? Det kan ju vara intressant för oss. Är det någon som har haft besök av Susanne Bards och hennes gäng här i Västerbotten? Ingen. Ni har. Länsstyrelsen har haft. Okej, så då var det några kommuner i alla fall. Ja, toppen. Det var åtminstone något. Sverigeförhandlingen har vi nämnt. Också kopplingen mellan bostäder. Som ni vet, 100 000 bostäder efter de här tåglinjerna i södra Sverige framförallt. Och sen ner i storstadsområdena. Ja. Och sen som sagt var, man kan göra listan lång. Och sen finns det motsvarande ett antal uppdrag och också utredningar som Boverket har. Och det också nämndes en del av dem av Alf. Så jag tänker inte uppehålla mig med dem nu. Jag gissar att ni också får ut de här bilderna efteråt. Ja. Men jag fick ju däremot i uppgift att lite grann recensera den här politiken. Det tänkte jag göra. Jag har delvis gjort det lite grann inledningsvis. Men jag ska också göra det fortsättningsvis genom ett par bilder här. Dels om vi tittar på det här med öka byggandet. Ja, vad är det man försöker lösa? Alltså öka tillgången på byggbar mark, utmärkt. Och där är det ju så att det är jätteviktigt att staten går före. Det är 30-tal kommuner där det nu har visat sig att det då finns statlig mark som är ganska intressant för kommunerna att bygga. Och där man tidigare också kanske haft en ganska njugg inställning när det gäller så att säga, en del att släppa marken eller ta väldigt mycket betalt för marken, så kanske det nu finns ett annat förhandlingsläge. Så det är absolut jätteviktigt. Det vi känner oss mer oroliga över, det är den utredning som man då gav till Naturvårdsverket i uppdrag att liksom lösa och som också skulle leda till mera bostadsbyggande. Det var nämligen inom så kallade LIS-områden. Och det berör ju ett antal av era kommuner i högsta grad. Och som skulle vara lite grann då något sätt att lätta på det här med strandskyddsfrågan. Det har inte blivit så bra kan jag säga. Alltså det, man kan säga att ja, och det borde man ha vetat när man gav Naturvårdsverket i uppdraget. Alltså då får man tillbaka svaret. Alltså det är inte så värdefullt fullt att bygga de här områdena. Det är mer värdefullt att de bevaras som områden för andra ändamål. Den analysen gör Naturvårdsverket åt er kommuner. Så den behöver inte ni göra själva. Ja, ni förstår vad vi kommer att tycka om den utredningen. Det här med trafikbuller däremot, där har det ju hänt en hel del. Och det har blivit mycket bättre. Det som återstår nu, det är det som handlar om industribuller. Och det har också betydelse för ett antal kommuner som har definitivt sådana områden. En av dem som brukar nämnas i de här sammanhangen är Helsingborg som har ett jättestort område som man vill bebygga i södra delen av sin kommun. Eller av sin stad. Och som i högsta grad är just berörd av den typen av buller. Sänka byggkostnaderna är ju någonting annat som man har försökt att lösa. Jag återkommer till det. Men förenkla kontrollen har man tittat på och sett över vissa delar av byggreglerna. Korta ledtiderna i planeringen, det har vi hört en del om. Där har skett en hel del saker och vi har också tillsammans med länsstyrelserna försökt, det ligger en skrift här ute, den har ni sett tror jag. Som just handlar om det här med dialog i tidiga skeden. Och
vi fick ju nästan igenom i huvudsak det mesta av det som vi också hade med oss in i utredningen då, som skulle ge de här beskeden i tidiga lägen. Även om det inte riktigt blev konstruerat så som vi hade hoppats. Bygga fler hyresrätter har vi varit inne på. Bygga ut trafikinfrastrukturen. Där kan jag också nämna det här med stadsmiljöavtalen. Åtminstone Umeå är väl en, Skellefteå vet jag inte om de också har möjlighet och har funderat på. Det är väl i första hand kanske de kommuner i det här länet som skulle kunna använda den typen av pengar. Det är ju, man kan säga att man byter. Kommunerna så att säga då gör motprestationer och får pengar för infrastruktursatsningar, lokala infrastruktursatsningar. Det är ungefär så det ser ut. Och då är tanken att man bland ska få loss mark för bostadsbyggande. Det är lite smart kan jag tycka. Stödja kommunerna tycker vi var jätteviktigt. Vi var jätteglada över byggbonusen. Äntligen ett erkännande sa vi för allt det kommunerna lägger ner. Det är bara en bråkdel ändå av de så att säga, kostnader man har för samhällsbyggarsektorn. Men ändå så är det är en rejäl slant. Och vi är väldigt glada över att det nu är över 200 kommuner som faktiskt har sökt byggbonusen i år. Tycker vi är jätteimponerande. Och ni är flera kommuner också i det här länet som har sökt om pengar. Bra tycker jag. Jätteroligt. Stödja nysamlad exploatering nämnde jag också. Det är också naturligtvis bra i goda kommunikationslägen. Några av de där objekten dock som vi har sett nu som förhandlaren ville då sluta avtal med kanske inte vi tycker ligger riktigt i de där allra bästa lägena, men det är möjligt att de kan bli det inom framtid, vad vet vi. Och sen har vi det här som den här finansieringsutredningen har att titta på. Där ingår också så kallade landsbygdslån och något som man också kallar för topplån, det vill säga att återgå till någonting där så att säga då också den som så ska så småningom betala för det här, den här bostaden kan få en någon typ av subvention eller ja, vad det nu kan bli. Vi vet inte exakt hur den där konstruktionen kommer att se ut. Och sen låta statliga bolag bidra till ökat bostadsbyggande. Där har vi inte sett så mycket av det, för det tycker jag också är en viktig signal. Det som har diskuterats är ju i första hand Akademiska Hus som då ska få ett utökat uppdrag. De bygger ju mest studentbostäder som det har varit. Vi får se om det kommer igång vanligt bostadsbyggande också i statlig regi. Öka rörligheten. Kan jag bara kort säga då att där är några saker. Dels var det där slopade taket som då är under 4 år där man kan göra uppskov på reavinstskatten. En del menar att det är ett slag i luften, men inte desto mindre så var det man föreslog. Det var det enda man fick igenom. Öka privatbostadsuthyrningen, där har vi hört en del kring det. Och sen har Boverket haft i uppdrag att titta på det här med partiella hyreskontrakt. Det är ju ganska intressant att säga att man kan dela på hyreskontrakt, så att säga, framförallt för unga. Rusta upp bostadsbeståndet, där är framförallt det här nu med energieffektivisering i utsatta bostadsområden och upprustning utemiljöer i utsatta bostadsområden. Och det är ju de här då cirka 50 områdena runt om i Sverige som har det allra tuffast. Och sen lite grann om hållbarhet och minskad klimatpåverkan. Och där kommer ju en del pengar nu i årets budget som är lite mer rejält. Vad återstår då att lösa? Ja, allt var ju inne på det. Alltså det här med social bostadspolitik, det har man inte riktigt förmått att liksom ta i under den här mandatperioden heller. Utan det är ju fortfarande ett stort frågetecken. Så att det är ungefär, alltså i stort sett all debatt idag handlar om det. Att vi bygger för en grupp och det saknas bostäder till en annan grupp. Det går inte ihop. Och det är bara frågan om så att säga, när börjar det bli stopp på de bostäderna? För att det kan ju inte finnas så många kvar längre som inte, av de som faktiskt har råd, som inte har en bostad. Utan då börjar det bli lite mer som i andra länder, kan man ju då fundera på att man kanske har mer än en bostad. Och så hyr man ut en bostad. Så ser det ut till exempel i Frankrike, i England och på en del andra håll. Att man har flera bostäder, bor själv i en. Så.
Men det kan ju vara en lösning, vad vet jag. Boverkets rapport om etableringshinder, den har remissbehandlats. Den var ju ganska intressant, men det blir ingenting av den vad vi kan se i förslag under den här mandatperioden. Så att där återstår hela den analysen. Där fanns ju bostadsbidraget med, där fanns hyresgaranti med, det fanns ett antal olika saker. Boverket har haft ett uppdrag att utvärdera tillämpningen av lagen om allmännyttiga kommunala bostadsbolag, det vill säga den så kallade allbolagen. Och den där kommer nu, rapporten kommer här precis. Så den kan ju vara lite intressant att studera faktiskt. Kommer i november. Och sen har man aviserat en översyn av bostadsbidragssystemet i 2 år, för man gjorde det i år också nu då, i årets budget. Det fanns med redan förra året, men det har hittills inte skett någonting, utan det har bara stått som en rad. Så. Det finns ingen utredare utsedd eller ens vad vi vet någon rörelse kring hur man ska göra det där. Så vi vet inte om det kommer igång före valet. Ja, en samlad översyn av finansiering och skatter, det hör ni Alf. Det kommer ingenting under den här mandatperioden. Alla politiska partier säger att vi får se. Det beror lite grann på hur det går. Vilka styrkeförhållanden vi har efter valet. Det här med kompetensförsörjningen, ja, det ligger ju då i budgetförslaget nu. 600 nya ingenjörsstudieplatser, 1600 fram till 2023. Jag har bara sett kommentarerna från branschföreträdarna när man säger att det här är för lite, det är för kort tid, det saknar, det är bara ingenjörer, det är inga arkitekter, bara ta det till exempel. Även lantmätare saknas i den här satsningen, som är en jättestor bristvara. Det vet ni allihopa här. Åtgärder för att bromsa kostnadsutvecklingen och öka konkurrensen. Som jag nämnde så är analysen är ju glasklar och har varit så länge, men vi ser inga förslag. Eventuellt då, om det nu blir någonting av det här med serietillverkning. Där vill jag ändå säga att där har vi från SKL sida gjort någonting ganska konkret. Vi har då handlat upp som så att säga, egentligen en vidareutveckling av det koncept som Sabo har jobbat med, Sabo för de allmännyttiga bostadsföretagen. Så kallade nya hus, som vi kallar dem, som från i våras, som alla kommuner kan ropa av. Det är flerbostadshus, högre och lägre flerbostadshus. 2 av företagen som levererar är från den här landsändan, Derome och Lindbäcks. Så är det så att ni behöver bra prisvärda bostäder för vanligt folk, då tycker jag att ni ska så att säga, gå hem och säga till era politiker, använd det här avtalet som vi nu har så att säga, då, tagit fram till er allihopa. Så det är 290 kommuner och era kommunala bolag, men ni kan också göra upp en privat aktörer om att bygga de här bostäderna. Så det finns här och nu. Ja, lite snabbt. Vad krävs då av kommunerna? Ja, för att man ska kunna ta ansvar, en tydlig inriktning, vara proaktiv och samarbeta. Och inte bara inom kommuner utan med varandra har vi ju hört. Och där tycker jag det är utmärkt att regionen nu ser framför sig att man ska jobba också inom det här samhällssegmentet med att på olika sätt stödja samarbete. Bostadspolitiska verktygen, de här är väl de viktigaste, men det kommer så att säga då att bli en översyn och vi kan väl se om det kommer att behövas ytterligare saker. Det här är ett lite roligt exempel från Uppsala som jag brukar visa ibland. Så här ser deras verktygsportfölj ut. Det är en stor kommun, men det visar ju så att säga på komplexiteten inom det här området. Hur många olika så att säga delar det är för att man ska få ihop det. Och det här är bara den kommunala lådan. Till det så kommer så att säga, det då som behövs från annat håll för att det ska fungera och verkligen komma till bostäder. Jag skulle skriva någonting om kommuner med svag bostadsmarknad. Till att börja med, vad är det? Ja, det finns ju en del definitioner. Det här är väl den som, så här, som brukar användas i de här så att säga, då mer officiella sammanhangen. Alltså det är kommuner med en varaktigt minskad befolkning, en varaktigt vikande arbetsmarknad, låga inkomster hos kommuninvånarna, tillgång till få arbetsplatser, svag sysselsättningsutveckling, tillhör en liten eller region. Och det här brukar sedan i sin tur göra ett väldigt tydligt avtryck i det som så att säga, då är alltså priserna på den befintliga bostadsmarknaden. Och det är framförallt småhuspriser brukar vara det som är den så att säga, tydligaste indikatorn. Och det är den som egentligen då, så att säga, lite grann då
ja, alltså, beroende på hur de pris, hur den så att säga, prisnivån ser ut, som då på något sätt speglar allt det här, så är det också väldigt avgörande för företags möjligheter att investera i nya bostäder. Om det överhuvudtaget går att få ihop kalkylen. Och lite grann kan man se att det ser ut på det här viset. Alltså dels är det då kommunens utveckling, så här liksom, och sen är det vilken nivå på alltså hur, vilken förvärvsgrad man har, vilken disponibel inkomst man har, vilken lönesumma man har, vilken sysselsättningsgrad man har. Den lokala arbetsmarknadens storlek, tillgänglighet till arbetsplatser. Så allt det här alltså ger egentligen det som då blir pris och efterfrågan på bostäder. Ungefär en tredjedel av Sveriges kommuner befinner sig på de här marknaderna. I det här länet så senast gjordes en skattning av det här, det var 2013. Då var det 11 kommuner i det här länet som då befinner sig på en sån svag bostadsmarknad. 11 kommuner. Ungefär 100 totalt då av 290 i hela landet. Så det här är ju en väsentlig andel av våra medlemmar som har den här typen av förutsättningar. Huvuddelen av de här kommunerna anger att de har brist på bostäder. Och det som är karaktäriserande, det är att man behöver också modernisera och anpassa sitt bostadsbestånd. Värdet på nybyggd bostad är lågt. Svårt att bygga där man ser att det går att bygga. Jag vet några kommuner här som pekat på det som vi har haft med oss i olika diskussioner med regeringen. Där man säger att de lägen där överhuvudtaget människor kan tänka sig att investera i en bostad, att de är någon typ av skydd på. Ofta strandskydd. Vännäs kommun är bara en av dem som jag kan nämna här. Då. Ni nickar väl, gissar jag. Det är låg rörlighet på bostadsmarknaden. Och det här är av olika skäl. Dels för att man får inte ut så mycket för sina hus. Och det innebär att vi fick berättat här från Norsjö, som en av de kommuner som är med i vårt nätverk kring svaga, på kommuner med svaga bostadsmarknader. Att där behåller man sina hus även om man flyttar därifrån permanent. Därför att man får inte så mycket för dem, så då blir de fritidshus istället. Och det gissar att det är fler som känner igen sig. Och då innebär det att då får man ingen möjlighet att, så att säga, få den här rotationen. Att de där bostäderna skulle kunna användas för barnfamiljer. Och samtidigt har man inga förutsättningar att bygga nya bostäder. Då blir det svårt. Så vi har som sagt bildat ett nätverk. De frågor vi kommer att fokusera på är att lära varandra. Påverka bilden av och ge en mer nyanserad beskrivning av hinder och möjligheter i de här kommunerna. Vi har redan träffat den här finansieringsutredningen och i högsta grad, jag tycker det blev väldigt bra direkt, fick de till att säga en beskrivning av situationen. Vi har valt ut 15 av de här 100 som vi har bjudit in nu, som är representerade från norr till söder. Så i den här delen så har vi då till exempel här längst upp Älvsbyn och vi har Norsjö. Som är med i det här, Berg i Jämtland, bara för att nämna tre. Och som också kan tydliggöra behovet av att undanröja de här hindren som man faktiskt har för att kunna jobba lokalt. Och sen en fråga som är ganska intressant och som lyftes fram av i stort sett alla, det var det här att man tycker att ja, men vi måste också våga diskutera allmännyttans roll i det här sammanhanget. Vi tycker att det är besvärligt. Vi har en diskussion med våra bolag allihopa på hemmaplan om vad de kan göra och inte göra. Det här med affärsmässighet, vad betyder det på våran bostadsmarknad? Och så. Så att det är i högsta grad en jätteviktig fråga. Så att sammanfattningsvis. Vi menar att man behöver ge kommuner med en svag bostadsmarknad bättre möjligheter att stödja sin allmännytta bostadsföretag. Det finns en utredning, EU-kommunernas bostadspolitik, som regeringen fortfarande inte har tagit ställning till. Där det här var ett av de få förslagen, att man åtminstone från kommunernas sida skulle få större förutsättningar genom att ansöka om ett undantag, som de flesta länder har för övrigt. Det måste man då gå till EU-kommissionen och begära ett sådant undantag.
just för att kunna stödja sina företag på de här marknaderna. Se över regler och tillämpning för nedskrivning. Det säger alla att det är ett jätteproblem på de här marknaderna. Och där håller vi på att jobba tillsammans med Sabo. Vi hoppas att vi ska komma fram med någon typ av konkret rådgivning som ska göra det lättare för kommunerna att ha den här diskussionen med sina bolag. Se över det här med kreditgarantierna. De måste bli intressanta för de här kommunerna. Idag är de som dyrast där de behövs som mest. Underlätta utlåning. De gamla sparbankerna är borta. När vi hade vårt första möte i det här nätverket så vittnade man det. Ja, men vi får åka till Gävle, vi får åka till Stockholm och prata med banken. Vi har ingen bank lokalt längre. Inte ens, alltså, kanske inte ens i det egna länet att prata med. Så de här gamla sparbankerna som visste om hur marknaden såg ut lokalt, de är borta. Och det är jätteviktigt att man nu hittar någon typ av, så att säga, motkraft. Endera får bank, så att säga, staten i någon ny skepnad, så att säga. I Norge har man till exempel de här regionala husbankerna. Tycker vi är en ganska intressant tanke. Det finns flera möjliga, så att säga, aktörer där. Det skulle kunna vara SBAB, bara för att ta en. Utveckla dialoger med finansiärerna naturligtvis. Det måste man göra under alla omständigheter, även om man inte får till det här med bankerna. Och sen att få till tillgängliga bostäder i de mindre samhällena. Det vi vet är ju att det är en kö på många ställen just för äldre som vill flytta till en modern bostad men som inte vill flytta från sin lilla ort eller sitt lilla sociala sammanhang. Jag hörde bara här på lunchen idag att det är också många som ser att det är ungdomar som också vill komma in i de här bostäderna därför att industrin på orten faktiskt efterfrågar unga välutbildade som flyttar tillbaka. Vi hade beskrivningar även från Norsjö. De vill få tillbaka akademiker. De har sådana jobb i kommunen. Men har ingenstans att erbjuda dem bostad. Och slutligen verka för olika typer av boendeformer som också fungerar på de här bostadsmarknaderna. Där tänkte jag stanna och tacka för mig.